det med det. Det finns ju grejer. Du kan gå runt och göra så. Gå runt. Nej. Pinnar. Och trä. Ska du göra med det då? Blev det en pickaxe. Det där kan man inte göra någonting med. Vi har just nu ett texture pack på det som står i texten. Men det finns ingenting man kan göra med det där. Men det är som svarta bitar. Du hade ju en pickaxe alldeles nyss. Där har du en pickaxe. Wooden pickaxe. Mm? Ja, nu måste jag. Kan du visa dig själv hur du ser ut? Klicka på E. Ser du själv. Om du tar av dig hjälmen. Nej, det är Alice. Det är hennes skin. Kanske inte så syns så bra, men det är hon. Mm, det har man finns på sig. Jag har Diamond Sword. Mm. Och här finns det en massa saker. Jag har wood. Mhm. Jag har båtar. Jag har meloner. Och så Melon. Okej. Jag har 64 wooden plants. Alltså se. Mm. Och jag har en sign. Okej. Som jag ska se. Kan vi gå över till single player lite? Ja. Så menyn ut. Här single player, multiplayer, texture packs. Det där är bättre. Den där. Språk. Det kan man välja språk. Här är Här inställningar. ser Och det är gå på texture packs. För vi ser hur det ser ut där. Det ser så här. Kan man välja med en massa olika Och så texture man packs. välja mellan 99 kups. Man kan välja mellan. Ja, det Man så. kan ladda ner texture packs från internet. Du har tyvärr ingen mod på nu, men och så där ser man creative mode har där är survival mode. Har du någon? Nej, det har ingen. Vadå? Du har ingen hardcore. Här kan man create world, världens namn. Nej, skriv ingenting. Ska man survival, hardcore eller creative. Och vi ska Och sen more world options. Man kan ha platt mark. Så det finns inga träd eller någonting bara platt. Och så kan man välja om man ska ha eller såna där monsters spawnar. Men som det slime. Det är en byvärld. Jag blir alldeles som mamma. Och Okej, där- det är inte din byvärld, men är det Nej. ditt hus? Nej, det är bara hitta. Jo, där är det. Okej. Där är det. Ja, Hej då. hej då.